Hejsan gott folk, då har vi torsdagen den 23 andra och klockan är 16.38. Just nu så längtar man bara till en öde ö i Söderhavet. Ja, varför då undrar väl ni? Jo, det är för att ja, det kanske inte är något bättre där. Globalisterna härjar väl där också för den delens skull. Men jag vet inte, jag måste säga detta innan jag fortsätter. Jag vet inte varför så många utav mina videos har blivit gulbannade den senaste tiden. Jag har gått igenom dem och skickat iväg att YouTube ska undersöka dem. Och det har de gjort och de har insett, ja nu var det en som var grön idag. Och det var ju toppen det då, och i alla fall. Men det ser man även där. Då har man ju rätt. Och det här är ju intressant, för nu ska jag se hur det verkar med denna video. Om den också blir gulbannad. Vilka det är som sitter och bestämmer över detta. Återstår att se. Men det finns väl de som inte tycker om att vi försöker att säga vad vi tycker. Det ska ju vara yttrandefrihet, sägs det. Men tydligen så är väl det inte det. Och så sen, innan jag fortsätter igen, så vill jag säga så här att den 22 april så är det en ny mässa i Chalmers. Och det är gratis inträde. Och det är en ny mässa om fotomässa helt enkelt. Det var det jag skulle sagt. För nu återgår jag till att, som jag sa, just nu så längtar man bara till en öde ö i Söderhavet. Och det var för, jo det är för att man skulle vilja på något sätt komma från. Men man kommer väl aldrig från de där globalisterna, för de finns väl överallt. Var man än befinner sig. Vad jag menar med globalist. Jo, om ni har lyssnat på Östen Rönne och Håkan Bergmark och många andra som har förklarat, det säger vi tid och otid på våra lives varje lördag, av vilka det är som vill bestämma, vilka det är som vill ta tag i spakarna över världsherraväldet. Bara en sån sak som det här med Bilderberggruppen och New World Order, nya världsordningen. Ni hör ju själva namnet. Alltså, vilka är det som ska försöka bestämma över oss här? Jag tycker att det fanns en bra som talade där i en inspelning som Håkan Bergmark hade gjort. Det var en väldigt bra man som var där och talade om att de ska ta över, vilka som ska ta över. Och det, jag har lagt upp, kopierat den länken och lagt upp den på ansiktsboken. Och försöker sprida den till så många som möjligt, för jag tycker den var väldigt, det är så viktigt att folket runt om i världen sätter ner foten och säger stopp nu, det får vara nog nu med det här påhoppet på hela världens folk. Och tvinga på folk alla möjliga grejer med det här. Ja, ni vet, som man får i armen, vad jag menar för något. För att då skulle de inte i princip få åka ut i världen och röra på sig. Men nu tydligen så har det lättat på det. Av någon anledning, och det vet jag inte varför. Men det finns en massvis med grejer över utav det där. Ni vet vad jag menar. Som de inte har lyckats göra sig av med. Det är för att folk har börjat vakna och insett det nu att
vad som gäller egentligen. Och det är bra att fler och fler börjar vakna nu runt om i världen, att det blir demonstrationer både mot det här mörka herraväldet, mörkermännen som jag kallar det för. Och bara för att jag säger så blir det väl gudbannat. Det ska bli väldigt intressant att se. Sen ska jag testa en video ute och bara spela in miljöer utomhus och inte säga ett knyst om någonting, utan kameran ska få gå, så ska jag kolla det, om hur det är med detta, om det också blir gulbannat. Så man undrar ju vad yttrandefriheten har tagit vägen någonstans, som man skrävlar så vitt och brett om. Men tydligen så yttrandefriheten ska bara gälla de här stora herrarna runt om i världen, som alla politiker är så kära i och som de följer blint i Bilderberggruppen och tala om där de får reda på vilka direktiv de ska ge sina medborgare som de ändå inte bryr sig om ett endaste dugg. Och massmedia som inte ens får komma in på deras möten och höra ett endaste ord om vad som sägs där. Vad är det frågan om egentligen? Men det är en sak, säger jag, att jag gör som jag, alltså lyssna på Håkan Bergmark och Östen Rönne om det här. Om den här mannen som jag tyvärr har glömt bort namnet på, men det går att hitta på min Facebook-sida bland annat. Och det går även att lyssna på Håkan Bergmark, för han tar upp vad den här mannen heter. Det går fram där klart och tydligt. Han säger det är dags för att han säger så här: sprid min video överallt och gör det, leta rätt på den här videon, ni vet vad jag menar, och sprid den så mycket ni någonsin kan, för det är dags för hela världens folk och sätta ner foten och demonstrera. Fransmännen är duktiga på att demonstrera mot allt möjligt mellan himmel och jord. Vi måste lära oss att ta dem. Vi måste säga stopp för det här globalistträsket. Ja, nu sa jag väl någonting som jag kanske blir bannad för även det ordet. Man vet inte vad får man säga och inte säga enligt YouTubes principer, utan att man blir både gudbannad och det ena med det andra. Jag trodde yttrandefriheten gällde lite bättre än vad den gör här på YouTube. Jag begriper inte detta. Jag tycker att hela världens folk, vi kan börja här hemma vid oss svenskar till att börja med, och säga från. Mera demonstrationer ska det vara mot det här eländet som pågår nu och som de är beredda, de håller på redan, de har nästintill redan satt den här nya världsordningen i verket, så vill jag nog påstå att det är. Och är det så att jag har fel, så då får ni rätta mig i så fall. Men jag ställer ett stort frågetecken på om det inte är så att den nya världsordningen är redan på gång. För varför ska de tvinga på folk? Ja, ni vet det här som jag pratar om. Varför ska de tvinga på folk detta? Och varför ska vi ha både sån här alla möjliga slags pass för att vi ska tala om vilka vi är och allting? De håller ju reda på allting ändå. Så fort att du går och handlar på en affär, och så vet de ju precis var du har handlat någonstans. Vi är ju övervakade överallt. Och titta bara på hur det är i Kina.
Det är folket övervakade och det vet de om också. Men det är många som inte kanske vet om att de är övervakade här hemma. Jag säger inte att det är något fel på det systemet de har i Kina. Jag säger bara det att de är övervakade. Det vet de. Det har de ju själv visat på TV att de är. Så det är inte någonting som jag sitter här och pratar i nattmössan. Jag tycker det är så väldigt viktigt att folk tar reda på vad det är som pågår. Vad som sker här. Bakom lyckta dörrar. Ta bara nu det här som händer, den här fruktansvärda katastrofen, jordbävning och det i Syrien och Turkiet. Varför kom det nu? Ja, många skulle bara säga att det är naturens gång. Men man kan ju undra i alla fall. Det var någon som sa så här på ett tekniskt magasin eller vad det nu var. Som sa så här. Man kan skjuta ut vågor som påverkar jordens rörelse och atmosfär. Om det ligger någon sanning i det, det vet jag inte. Men det är vad jag har hört. Och i media då. Och tyvärr så kommer jag inte ihåg var det var någonstans, men det var ett tag sedan. Det går också att ta reda på. Allting går att ta reda på. Om bara viljan finns. Och sen har de ju sagt att det är jordskorpan som stöter ihop sådär och att det är det som gör att det blir jordbävningar. Och då skyller de på, säger de också att det är, husen är dåligt byggda och så vidare och så vidare. Vad som är rätt eller fel, det vet inte jag. Men jag ställer ett frågetecken på det också. Så att jag bara säger vad jag har hört och eftersom jag inte vet hur det ligger till så kan jag inte mer yttra mig om saken. Och så det här kriget som pågår nu och alla vet vilket krig jag menar. Varför i fridens namn? Alltså det är fruktansvärt det här kriget. Jag önskar det tog slut idag. Men det är att vara naiv. Och vara naiv. Men det är precis som att de vill ha de här grejerna i massmedia nu, just nu. För att rikta fokus ifrån vad globalisterna vill med den nya världsordningen. Så ser jag på det i alla fall. Vi ska bli lurade att, oj, vad är det som händer ute i världen? Titta vad som händer i där och där och där och där. Ja, ni vet vad som händer just nu i Europa. Vi ska liksom bara se det på TV. Vi ska bara lyssna på de här nyheterna som radas upp. Det är för att vi ska rikta fokus utifrån det som händer på riktigt. Det som globalisterna vill införa mot hela världens folk. Därför pratar de så mycket de orkar om det här kriget som händer nu i Europa. Fruktansvärt är kriget. Det är ingen snack om den saken. Det har jag inte sagt. Men de vill att vi ska bara prata om de här hemska sakerna som händer. För att de ska införa den här världsordningen så snabbt som möjligt. Vi ska inte upptäcka vad de håller på med mot oss. Därför pratar de dag ut och dag in om det här fruktansvärda kriget i EU. För att vi ska bara här. Oj, vad hemskt. Och det är hemskt. Det är ingen snack om den saken. Men samtidigt, under tiden vi blir manipulerade och bara tittar och lyssnar på det här, om det här kriget och det här som har hänt i Turkiet och Syrien och kanske andra händelser ute i världen. Vi ska bara, oj, vi ska liksom bara uppmärksamma det. Det är för att globalisterna som vill ha den här nya världsordningen, de vill absolut inte att vi ska hålla sikte på detta. Vad de håller på med för djävulstyg. Ja, ursäkta uttrycket. Man får väl inte
Man får väl inte säga sådana fula ord här. Jag ber om ursäkt om det nu hjälper. Så är mina tankar. Och därför vill jag lugna ner mig med att säga, som så jag gick igång nu, att som jag sa från början, just nu så längtar man bara till en öde ö i Söderhavet. Om det nu är så att man får lugn och ro där. Det skulle vara skönt att sitta i en solstol där och beställa in riktigt god mat och en god härlig drink som jag inte har smakat på jättelänge nu. Så det skulle varit extra gott. Jag har tagit time out ifrån allt vad sådana där starka drycker heter, men det skulle vara väldigt gott med ett glas vin någon gång framöver. Men än så länge så får jag hålla mig till min time out, som det heter, med den saken. Det finns mycket viktigare saker. Man kan äta något gott också. Och lura sig själv med en sockerdricka. Okej. Det var lite för idag. Det var mina tankar om vad som pågår runt om i världen och vilka det är som vill bestämma över våra huvuden. Med det sagt så tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis. Tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!